Nu filmar jag lite. Gud vad skratt där. Fan vad härligt att se dem. Ja. Jag tror de kommer sova gött ikväll. Ja. Men du, är det inte, kan man inte komma ner till någon av de här hagarna och så kan vi gå in där och springa lite mer? Ingen aning hur man gör det. Alltså, jag har aldrig varit där. Det här går väl bra? Ja. Vad goa de här då. Och Bosse älskar snön, det syns ju. Ja. Jag vet inte varför jag gärna måste ligga still. Nej, han vågar inte bussa igång honom så riktigt. Ta han då, Atlan. Ja, ta han. Jag bussar då. Kom. Kom då. Bussa. Det blir jättebra film, Bosse. Kom. Bosse filmen. Oj, nu kommer bilar. Bosse, stanna.